Då var det dags för ett nytt avsnitt av Den som skrattar förlorar. Idag har vi en gäst, Annika Englund. Yes. Välkommen. Tack så mycket. Är du laddad för att skratta lite? Ja. Ja, men härligt. Om ni uppskattar det här så får ni gärna ge tummen upp. Och det är så ni visar att ni tycker om det vi gör. Men nu kör vi, va? Yes. Härligt. Vet du varför Gaygalan sänds på TV4? Nej. De vill egentligen ha den i tvåan. Den som skrattar förlorar presenteras av Mr. Green. Vad heter Svenska Bunders medlemstidning? Jag vet inte. Playboy. Vet du varför kocken skrek bu till såsen? Nej. Han ville att den skulle bli rädd. Fattar du det? Mm. Ja. Du såg så jävla gravallvarlig ut. It's all the Botox. Okay. Vad är det för likhet på Barack Obama och en julgran? Vet ej. Båda har färgade kulor i grenarna. Vet du vad Thomas Di Leva sa när jag tänkte ta en cigg på balkongen? Nä. Vi har bara varandra. Oh my god! Alltså, vad sa kassörskan till kunden med stomi? Vill du ha en påse? Vill du ha kvittot i påsen? det är kul faktiskt. Vad kallar man haltande män som har händerna i sina rockfickor? Ingen aning. Handikappade. Ah, min fan, den är så dålig! Den är så dålig alltså! Jag tycker den är otrolig! Valet av allsångsledare på Liseberg var inte självklart. Så de fick lotta. Ja. Du är så jävla kastad. Men så kul kan du inte tycka att det är. Det är bara för att jag föreställde mig Lotta. Helt besviken. Har du hört om sädescellen som sökte asyl? Han fick uppehållstillstånd permanent. Så var det med det. Så kul att han fick uppehållstillstånd. Det var ju faktiskt mer klockren. Vad sa valen när han träffade en brud? Säg om inget. Nej. Nej, men vad uselt. Uselt. Varför trycker en kåte finlandssvensken hela tiden på ratten när han kör bil? Ingen aning. Tutar. Alltså, den är så dålig. Nej, det är otrolig. Oh my god. Nu blir det så här varmt här nu. Mm. Ja.
Blev det där skämtet eller? Ja, verkligen. Eminem och Bruce Springsteen skulle ha en springtävling. Gissa vem som vann. Eminem, han var rappare. Fan, visste du det? Har du läst mitt papper innan? Det stod med i min skämtbank. Vem kontaktar laktosintoleranta när de behöver få prata av sig? Ingen. Doktor Phil. Åh, den är så dålig! Varför är folk på skivbolag så sexuellt frustrerade? Det var länge sedan det satte på en singel. Alltså jag skrattar åt dig! Du blir lika röd som stolen! Tomato face, ja. Kamouflerar sig. Jag tänkte göra slut med min flickvän på sms. Alltså skilsmässa. Alltså jag skrattar ju mer åt dig än åt dina skämt. Jag vet inte hur jag ska ta det riktigt. Det var allt för den här gången. Annika, tack för att du kom. Tack. Ja, tyckte det var kul. Om ni uppskattar det vi gör så tumma upp det här klippet så ses vi snart igen. Tack så mycket.